Och vi är igång, det är AFC Eskilstuna alltså. Det kommer mera här. Det kommer ett avslut också som Wolters parerar när Tott Wikström testar. Bra vändning. Det här är Palomino. Han laddar för att skjuta. Och där sitter 1-0! Palomino! Och det går snabbt. Det är 3-2 nu. Och det är Palomino som har skottläge igen. Han spelar mot Doa. Som gör 2-0! Titta på aktionen, här är straff! Titta på aktionen från Emil Tott Wikström. Och Per Melin har blåst sin första straff i årets Superetta. Faktiskt en av dem. Och Kamoers, han som är i sån stor målform, ska ta hand om straffen. Och sätter den också. Han gör sitt femte mål på de sex senaste matcherna och är i fantastisk form. Han har fått en hel del speltid i år. Samir Marouf startat 8 matcher. Bra boll, här är Marouf. Och vilken nedtag nu, han kommer till avslut också. Returen över från Jacobo. Samir Marouf, vilken nedtagning. Han kommer till... Bedin. Kamoers. Och Karlberg! Utanför och över. Åh, vad nära Brage är nu. 2 gånger om. Wikström, det är bra tempo nu från Brage. Och inlägget är inte dumt. Kamoers nickar! Och returen! Och det är så nära, så nära. Jeltsin Kamoers med nicken. Och vill fånga den, men där är matchen slut. Och AFC Eskilstuna får...